Så när man sätter ner foten i löpsteg så vill du ha den under röven, kan man säga. Jag drömmer ganska ofta om att jag springer lopp, men att någonting är fel. Gravitationen är tiodubblad och jag dras ner mot marken. Och hur mycket jag än kämpar så kan jag knappt resa mig upp. Och det här fick mig att tänka på själva löpsteget. Alltså det perfekta löpsteget. Hur ser det ut egentligen? Hej och välkommen till Löpkanalen. Jag heter Clara Henry och här ska du och jag lära oss allt som finns att veta om löpning, eller jogg, eller lunk, eller spurt, eller vad du nu vill kalla det. Jag älskar att springa. Det är så himla enkelt att bara snöra på sig skorna och sticka ut. Och sen kan man ju faktiskt också alltid lära sig någonting nytt. Och idag ska vi lära oss om löpsteg. Johanna Bäcklund har vi här. Hon är löpcoachen på den här kanalen och du har ju ganska coola grejer på ditt CV. Ja, men jag har sprungit en hel del lopp och mina främsta meriter är kanske SM-silver på både maraton och halvmaraton. Sen har jag också sprungit den beryktade maran i Doha, VM-maran 2019. Alltså, det är ganska coolt. Där ligger man lite i lä, så att säga. Vi ska snacka om löpsteg idag. Det är du proffs på. Vad är vårt första steg till ett gott löpsteg? Men första steget är att vi kanske ska titta lite om vi hittar ett par bra skor för dig. Då gör vi det. Skoj! Ja. Skoj! Förlåt, vi bara gör det här nu. Alltså jag tycker att skor är en djungel. Allt jag ser är bara olika färger. Men det finns alltså skillnader på skorna utöver utseendet. Ja, berätta. Det här är en typisk sneaker. Den är väldigt platt i sig, lite stelare och böja liksom, så den är inte lika följsam som en typisk löparsko är. Så det här är som en vardagssko helt enkelt? Ja, en vardagssneaker kan man säga. Om man då jämför med den här Ultra Boost som är en typisk löparsko som har dels Boost-materialet också i sig. För att visa skillnaden mellan Boost och traditionell EVA så har jag en ståldank här. Här har vi en bit med traditionellt EVA och här har vi en bit med Boost mellan sulan. Så släpper jag danken så får ni se skillnaden i energiåtergivningen. Ooh, vilken skillnad! Sen är den ju mer rundad som man ser. Just det. Och det är skillnaden då mellan hur hög den är i hälen, vilket är 30,5 i det här fallet, och i framfoten då 20,5. Tån går upp lite där. Ja, exakt. Vilket gör att det följer med lite bättre i löpsteget. Toe-off som det kallas, så att man får liksom mer... Så vad ska man tänka på? Det finns ju så många olika löpsteg, det finns så många olika löpdistanser. Men vad är genomgående? Vad ska man göra med sina ben? Men fortfarande så ska du springa. Och tanken när du springer är att ett ben är i marken hela tiden. Till skillnad från när du är ute och promenerar, där vill du ofta ha ganska stora steg, så vill du ju i löpningen landa under kroppen. För att om man landar under kroppen så får man i varje steg man tar så får man ju farten med sig. Så när man sätter ner foten i löpsteg så vill du ha den under röven, kan man säga. Så kan man säga. Så vad är då det värsta jag skulle kunna göra för mitt löpsteg? Men det kan ju vara så att om man tar fram några gamla skor som har legat jättemånga år och så bara, nu snör jag på mig de här och så går jag ut och så är det ingen gummi eller studs kvar alls i skon. Försvinner sånt med tiden? Ja, det är ju en färskvara precis som gummi är. Okej. Okay. Men jag tänkte att utmana dig extra mycket idag. Så jag tänkte att du skulle få springa i mina gummistövlar. Okej. Okay. Varsågod. Tack så mycket. Vänta lite. Okej. På era platser. Klara. Färdiga. Gå! Hej, hej, hej! Kom igen nu! Bra! Snyggt! Hela vägen in i mål! Bra! Nej, alltså. Snyggt jobbat! Johanna, jag har aldrig varit så rädd när jag sprungit i mitt liv. Det kändes inte så bra alltså? Nej, inte alls. Vad var det som kändes värst då? Nej, men att jag håller på att tappa mina skor. Ja. Men också att jag ska skada mig på något sätt. Mm. För man spänner sig så himla mycket också när man märker att någonting sitter lite fel. Och det är det också som man vill komma åt. Att ha ett bra löpsteg och jobba på att få ett bra och ett löpekonomiskt löpsteg gör ju också att det blir skonsammare att springa. Vilket gör att man undviker skador. Så att av med de där stövlarna nu så ska du få testa Ultra Boost.
Så det här kommer ge mig ett bättre löpsteg och dessutom lite mer fart, antar jag. Ja. Gud vad kul. Vi testar. Vi kör. Tack. Springer man mycket så är det bra att hålla koll på sina skor, hur man sliter dem. Här har vi ett exempel på en sko som är väldigt, väldigt snedsprungen. Och börjar man springa i en sån här sko där foten står snett från första början så är det inte så nyttigt för leder och ligament. På era platser. Färdiga. Kör! Kom igen nu! Bra! Snyggt! Hur kändes det där? Alltså vilken skillnad! Jag sprang och log hela vägen. Aha. Jag fick så mycket fart. Jag fick så mycket studs. Ja. Det var väldigt enkelt kände jag. Mm. Och kul. Ha ett bra explosivt löpsteg. Ja. Men det såg ju helt annorlunda ut. Ja. Nu kan du slappna av och få farten med dig framåt istället för att du springer och spänner dig med stövlarna och känner att snart kommer de sprätta av. Ja. Så det var ju helt annat. Ja. Men jag tänker, nu sprang ju jag väldigt kort och väldigt explosivt och sen kan man ju springa kanske 5-10 kilometer i ett tempo och sen springer man som du 42 kilometer i ett annat tempo och så kan man springa med hur många olika löpsteg som helst. Vad är skillnaden på de här olika? Ju mer snabbt du ska springa, alltså ju kortare sträckor där, ju mer explosivt du ska springa, desto mer knälyft och hälkick får du med. Mm. Så du får ju mycket mer, alltså driver steget på ett helt annat sätt. Mm. När du sen ska springa maraton eller till och med ultra, då måste du springa mer energisnålt. Kan inte du visa hur det ser ut när du springer maraton? Ungefär på stället. Ja, då får man springa lite mer, liksom landa under sig, inte lyfta benen allt för mycket, men ändå känna att det inte bara blir att man står och studsar liksom, alltså, upp och ner. Du får ju det att se behagligt ut att springa maraton. Ja. Som att det är en ganska trevlig tur man tar sådär på söndags eftermiddagen. Ja. Nu ska vi gå till 200 meters banan och så ska du få springa två varv i ett lite lugnare tempo där du ska få fokusera på att landa under kroppen, känna att du avslappnar hela kroppen så att det ska kännas som att du ska kunna fortsätta hur länge som helst. Gud vad trevligt, men jag slipper stövlarna va? Ja, det slipper stövlarna. Gud vad skönt. Det här är så att man kan göra hemma också för att träna på sitt löpsteg. Och för all del, prenumerera på den här kanalen när ni ändå håller på. Då tycker jag vi går bort. Okej, är du redo? Jag är redo. Okej, två varv nu då. Ja. Jag springer med på andra varvet. Det får du gärna göra. Vi kör om 3, 2, 1. Kör! Hej då! Hej då! Är du med Johanna? Ja, lätt och fint. Avslappnat. Bra, vi fortsätter. Ett varv till då. Yes. Så kan man känna att man lutar kroppen framåt så man verkligen får kraften, farten med sig. Just det. Bra! Sådär! Snyggt! Det var ganska skönt. Det var det? Ja. Hur kändes det att springa lite längre i? Det känns bra. Det kändes avslappnat, skönt. Jag tänkte väldigt mycket på att springa snyggt nu för din skull. Ja. Men hur såg det ut tyckte du? Men jag tyckte det såg bra ut. Ja. Jag tycker att du fick med det här som vi var inne på. Att man landade under kroppen, känner den här avslappnade känslan i överkroppen. Sen pratade vi lite om lutningen på slutet. Ja. Att liksom, när man vill springa lite snabbare så vill man ju gärna koppla på lite lutning. Så man kan nästan bara känna att man tippar fram huvudet. För då tippar hela kroppen. Mm. Och att man inte bara lutar fram över kroppen. Ja. Utan verkligen känna lutning hela vägen. Intressant. Och jag har en sista fråga till dig nu också. Ja. Ska jag springa på tårna och framfötterna liksom så här? Eller ska jag rulla igenom mitt löpsteg? Nej, men du ska sätta i. Man tänker att man landar på främre delen av foten. Ja. Men sätter i hela foten. Ja. Så inte springa på tårna. Det kommer vara jättejobbigt. Det kommer du inte orka så länge. Och inte heller att du ska liksom rulla från häl till tå. Utan tänk istället i så fall då att du sätter i framfoten men tänker att du liksom kanske mer landar på mellanfoten. Just det. Var exakt du landar på foten är inte det väsentliga. Utan det väsentliga är att du landar under kroppen hela tiden. Just det. Så det ska jag tänka på. Landa under kroppen, jobba med mina armar och så unna mig ett litet lut framåt. Ja! Så jag har kommit jättelångt i mitt löpsteg. Mm. Och du där hemma, kom ihåg nu att tänka på din pekfingerhållning när du ska trycka på prenumerera och på ringklockan. Och sen glöm inte att stretcha ut efteråt, det är väldigt viktigt. Vill ni ha mer inspiration? Då hittar ni länkar till Intersport i beskrivningen. Så ses vi. Hej då!